i vissa frågor så löser man bättre frågorna i en gemenskap. Tittar vi på klimatproblematiken vi har, troligtvis ett av världens, mänsklighetens största utmaningar lite längre. Den löser inte vi inom Sveriges gränser, utan den måste lösas i ett mycket större sammanhang. Om vi ska leva i ett modernt samhälle kan vi inte börja ta steg tillbaka. Vi måste faktiskt ta steg framåt. De fackliga rättigheterna är en av de absolut viktigaste frågorna som jag ser för min egen del. Även om det finns många andra på dagordningen. Men det är de som vi måste se till både försvara men dessutom också kanske kunna vidareutveckla. Alltså jag tycker faktiskt att arbetslöshet har fått alldeles för lite utrymme i debatten här nere i parlamentet. Men även här på hemmaplan hemma i Sverige. Jag är jätteorolig för att vi börjar acceptera högre nivåer av arbetslöshet. Nämner man 5-6% idag så är det inte många som reagerar. Alltså vi håller på att få in i huvudet att arbetslöshet på de nivåerna är någonting normalt. Vilket jag tror är helt totalt livsfarligt. Så till exempel, som det kan vara i vissa länder, att bryr du med barn så får du sparken. Det håller inte, utan vi måste se till att öka jämställdheten och jämlikheten mellan könerna. Även ute i Europa, för att Europa ska kunna bli konkurrenskraftig på lång sikt. Det kommer att vara en enormt viktig fråga. Den kommer ta tid att jobba med, men det måste man vara enig. Jag måste säga så att jag trivs mycket bättre än vad jag kunde tro ifrån början. Alltså, både det här att träffa så mycket människor, 27 olika nationaliteter, träffa nya vänner, få nya bekantskaper, men dessutom vara med och fatta beslut som faktiskt berör oss.